en ordonnans kom springande den 4 september genom skogen i regnvädret i den här tunga granskogen och ropa: det blir vapenstillestånd idag klockan 7. Det var så svårt att tro på något sätt. Man tänkte att nu laddar de sina vapen och sen vräker de allt det över oss en vacker dag på nytt igen. Att man hade liksom inte tro på att det skulle kunna bli fred. Och ändå var alla så krigströtta att alla önskade ju att det skulle bli fred. Efter mer än 3 års oavbrutna strider mot Sovjetunionen hade vapenvila nu ingåtts utan de tidigare ryska kraven på kapitulation. Men priset var högt. 500 000 flyktingar måste tas om hand. 450 000 soldater skulle hemförlovas samtidigt som ett nytt krig brutit ut mot tyskarna. Och sovjetiska krav på krigsskadestånd och inflytande verkade omöjliga att uppfylla. Bakom skalet så var Sovjet oerhört svagt. Och man har sagt att om Röda armén bara hade haft tillräckligt mycket kängor så hade man marscherat i Atlanten. Men poängen var att man hade inte de där kängorna. Vi frontmän som nu då hade kommit hem hade ju hittat på att gömma vapen för eventuell ockupation. Och det var inga småsaker. Det fanns så mycket vapen som helst i Finland. Sverige var den enda vännen Finland hade i världen och den enda staten för vilken Finland var en första klassens fråga. Med flit ville man inte tala om såna saker, alltså vad kriget hade lett till. Det var många som började supa alldeles, de blev alkoholister och blev aldrig botade för att de hade krigets färskhet så inrotad i sin hjärna. En hel del begick ju självmord. Några år efter, en del rätt så snabbt efter. Jag hade en kamrat som ännu för 50 år efter ungefär så tog han sitt liv. Beslutsfattarna i Finland, både politiker och diplomater i synnerhet, men även militärer, som var med under den här tiden och egentligen under hela kalla kriget, de är märkta på ett sätt som ingen av den nya generationen som inte levde eller arbetade under den här tiden är. De har sett monstret i vitögat. Min inställning till Finlands återuppbyggnad var att nu ska vi ta i med järnhandskarna och nu ska vi tänka positivt och göra positiva saker. Vi hade inte vunnit kriget. Men egentligen inte riktigt förlorade heller. Det viktigaste, Finland hade överlevt. Finland hade mot alla odds överlevt kriget. Nu skulle man överleva freden i Stalins skugga.